Varje år mördas i genomsnitt 15 kvinnor av en närstående. Den här grafen visar antalet år för år sedan 1990. Den vanligaste mordplatsen är kvinnans egen säng. Störst risk löper hon när hon har bestämt sig för att lämna förhållandet. När det gäller misshandel är det så att män oftast misshandlas av personer som är okända för dem och ofta utomhus. Kvinnor misshandlas oftast av en person som de har någon slags relation med. Av de cirka 165 000 våldsbrott som anmäldes under 2021 begicks nära hälften, 44%, mot särskilt utsatta brottsoffer. Alltså personer som utsätts för brott i parrelation eller för våldtäkt. Exakt hur många som utsätts för våld är svårt att veta eftersom mörkertalet är stort. Barn blir ofta vittnen och unga kvinnor är en särskilt utsatt grupp. De utsätts oftare för psykiskt och sexuellt våld. Av de kvinnor som dör har ungefär hälften av offren anmält eller berättat för någon att de har utsatts för hot eller våld innan det dödliga våldet. Trots att brottsoffer och gärningspersoner ibland har haft omfattande kontakter med olika samhällsaktörer får de inte alltid det stöd de behöver. Särskilt utsatta brottsoffer är ett av polisens fokusområden och 2020 tillsattes mer resurser för att bland annat utveckla metoderna för att förbättra utredningarna. När det gäller brottsförebyggande insatser riktas fokus i allt högre grad mot förövaren. Statistiken talar för sig själv. Bakom siffrorna finns förstås ett stort mänskligt lidande för de särskilt utsatta barn och kvinnor naturligtvis mestadels som drabbas av våldet i nära relationer. Och så finns förövarna, oftast män. Att förebygga våld, det vill säga brott i nära relationer, är också ett för polisen prioriterat område. Och nu ska fokus läggas på förövaren. Att få hen att sluta utöva våld, såväl psykiskt som fysiskt, eller förhindra återfall i våld. Så välkommen till Olga Persson, ordförande för Unison, ett riksförbund för över 130 tjej- och kvinnojourer och som arbetar för ett jämställt samhälle fritt från våld. Välkommen också Ulf Calvert, legitimerad psykolog, operativt ansvarig för den nationella telefonlinjen Välj att sluta. Du jobbar också på mansjouren och så rikspolischef Anders Thornberg. Jag vill börja med dig Olga Persson. Vi hörde i den här filmen att de som är utsatta oftast haft kontakt med myndigheter och ändå inte fått hjälp, den hjälp de behöver. Alltså, hur kan det komma sig? Ja, det är väldigt, väldigt svårt att förklara. Vi har otroligt mycket kunskap om mäns våld mot kvinnor i Sverige och i världen. Det här är ju inte som gängkriminaliteten eller skjutningarna någonting som har liksom startat på senare år. Utan från 90-talet och tillbaka så har vi också kartlagt kvinnor som mördas. Så all den här kunskapen som finns, trots att kvinnor då gör som vi ber dem göra. Polisanmäler, söker stöd och skydd via socialtjänsten, söker vård inom hälso- och sjukvården. Så lyckas vi inte med att fokusera på förövarna och begränsa de här gärningsmännen. Och det är ju polisens uppgift och det är det vi ska prata om idag. Det är den största bristen som jag ser idag. Okej. Ulf Calvert, den här telefonlinjen som ni har, som infördes för några år sedan. Ni har haft ungefär 2000 samtal har jag förstått sedan dess. Man hör av sig till er anonymt. Vilka är det som hör av sig? Det är både män och kvinnor som är oroliga för sitt beteende. De förstår att det förorsakar allvarliga konsekvenser för deras familjer. De befinner sig oftast i kris. Våldet har eskalerat. De vill ha hjälp. Och vårt jobb här är ju att möta dem. Det är första gången de pratar om det här med någon utanför familjen. Möta dem, motivera dem till behandling och hänvisa dem till rätt behandling i kommunen. Där de och det kan vara vem som helst naturligtvis. Ja, vi har väldigt många olika sorter. Och jag tror att det är viktigt också att se att våldsutövarna är inte en homogen grupp. Nej. Utan det är många undergrupper som behöver olika sorters behandling.
Och då undrar jag, eftersom man ringer anonymt till Välj att sluta, har ni någon uppföljning? Har ni några resultat? Ge det resultat? Hur bär man sig? Ja, vi vet faktiskt. Vi har frågat då behandlingsenheterna vad de får in. Och det visar sig att en ganska stor del kommer faktiskt i behandling. Så att vi ser att det ger resultat. I alla fall när det gäller behandling. Sen vet man ju inte hur det är i resten av tillvaron. Nej, men det är mycket talar för att det faktiskt ger resultat. Okay. Sen kan man också hålla med om att det finns väldigt olika grupper, och det som du pratar väldigt många gånger om är en väldigt allvarlig både psykisk ohälsa och många olika komponenter med i den kategorin. Och den är betydligt svårare, så tänker jag. Jag är lite inne på det som också Olga nämnde. Den här mörka statistiken, Anders Thornberg, du nämnde det i din inledning också. Mellan 15 och 20 kvinnor som dödas varje år. Så sent som i förra veckan hörde vi om en kvinna och hennes barn som dödats, eller i alla fall misstänks ha dödats av en närstående. Alltså, varför tror du att det här fortsätter år efter år? Vi har hört att det här har ju pågått sedan urminnes tider, men så här kan vi inte ha det. Vi är fast beslutna från ledningen för svensk polis att vi ska satsa mycket mer. Det här är ett av våra fokusområden, och vi måste få nya metoder, vi måste jobba på ett nytt sätt. Det vi diskuterar här idag, det är ju att fokusera på gärningspersonen. Och det är ett sätt som vi inte har jobbat tillräckligt bra på polisen när det gäller de här delarna. Man vet ofta vem förövaren kan vara. Ibland får vi anmälningar, ibland får vi inte veta det. Tyvärr så kommer polisen ofta in för sent också. Så att det här kräver, precis som gängbrottsligheten, det är ingen skillnad. Det är lika grov brottslighet för det första, vill jag slå fast. Och för det andra så gäller det att hela samhället jobbar med det här också. Man läcker ofta innan att det har hänt. Det kan vara i hälso- och sjukvård, och hos tandvården eller var man är någonstans. Det är viktigt att det kommer till polisens kännedom. Så vi jobbar nu. Dels har vi skjutit till mycket mer resurser. Vi har både pengar och medarbetare. Vi jobbar med nya metoder. Men det går inte tillräckligt fort. Vi måste bli ännu bättre. Ett sätt då, det är ju att identifiera de som har slagit och kanske kommer att slå, och försöka prata med dem. Och det har vi gjort, och prövar vi oss fram på olika sätt. Men det viktigaste är att lagföra så många som möjligt. Okej. Okay. Det går inte tillräckligt fort, säger du. Vad säger Olga Persson? Du är ju för naturligtvis att man jobbar med förövarna. Men det är ju liksom ett steg för sent, så att säga. Det som Ulf beskriver nu och Anders här, det är ju två helt olika sidor av den här problematiken. Det finns en liten grupp säkert som kan gå i behandling för att de hatar kvinnor, misshandlar kvinnor, våldtar kvinnor, mördar kvinnor. Och sen så finns det ju de som är kriminella gärningspersoner som måste hållas ansvariga av rättsväsendet. Och jag tänker att i grund och botten är det här kriminella handlingar. Det är inte en psykisk sjukdom, så att säga, i sig att ha ett kvinnohat. Och jag tror att har man den kunskapen med sig i det här arbetet som ni nu ska göra, att det här är en grov kriminalitet som är upprepad, systematiskt, strukturerad över tid. Det är också återfallsförbrytare. De är väldigt liksom benägna att fortsätta förfölja antingen samma kvinna eller sin nya partner. Och fokusera med underrättelseverksamhet, med punktmarkering, följa upp på olika sätt. Sen kommer vi hitta några som kan förändra sitt beteende. Men man måste också ta ansvar för de brotten man har begått om man ska kunna förändra ett beteende. Det gäller ju alla former av kriminella handlingar, att man först måste erkänna att man har gjort det här och ta sitt straff. Så då är det framförallt att lagföra, att bestraffa, är det det du tycker? Ja, vi har en enorm strafffrihet för de här brotten, och det är ett enormt problem, både för sexualbrott och då misshandel i relationer. Så först och främst, för att kunna förebygga långsiktigt, så måste man också kunna ha konsekvenser för handlingar. För det här förebyggande arbetet får ingen effekt om man inte ser också att när man begår gränsöverskridande handlingar så blir det en konsekvens av det. Först då kan ju barn och unga förstå att det här är fel. Vi kan inte ha strafffrihet och förebyggande arbete, utan vi måste ha både och. Jag ska strax släppa in det, Anders. Jag vill bara fråga, vad säger forskningen om det här? Finns det någon forskning eller på vad som kan funka på förövare? Det är för dåligt forskat.
Faktiskt på just våldsutövarna är det en miss. Väldigt mycket finns forskat på de våldsutsatta, konsekvenserna för kvinnor och barn och så vidare. Men just när det gäller våldsutövare så finns det rätt, tycker jag, dålig forskning. Framförallt på den som jag kallar skandinaviska behandlingsmetoden som vi använder här i Sverige. Där behövs mer forskning. Forte har fått av regeringen ett uppdrag. Vetenskapligt råd, ja, kan man väl kalla det. Har släppt en rapport där de säger att behandling är verksamt, men vi behöver mer forskning. Den internationella forskningen har fokuserat på en behandlingsmodell som vi inte har här i Sverige längre. Och den visar sig inte vara speciellt verksam heller. Okej, vi kanske inte ska gå in på alla olika forskardelar. Men i alla fall kan vi konstatera att det är otillräckligt beforskat. Anders, du ville säga något. Nej, men jag vill säga att jag håller med. Jag håller med Olga. Vi måste bli bättre på att lagföra. Vi tillskjuter mer resurser. Vi jobbar med metoder. Vi jobbar med mycket bättre, mer systematiska metoder. Vi jobbar tillsammans väldigt bra med åklagarmyndigheten här också. Tillsammans, det är åklagaren som går upp med bevisen i rätten sen och ska få den där fällande domen. Vi är tidigare på när brotten inträffar. Vi behandlar brotten på samma sätt som man gör med grova brott, med gängskjutningar. Det har inte alltid varit fallet att det har varit kriminalteknik ut, att man gör det tillräckligt snabbt och han är tillräckligt på framåtluta från polisens sida. Vi jobbar också med evidens, alltså från forskning och annat, hur man på bästa sätt ska lösa brotten så snabbt som möjligt. Och normförskjutning i polisen också, en attitydförskjutning, att det här är lika allvarliga brott som vi måste jobba med. Men då undrar jag, hur gör man det? För att jag har förstått att det har ju varit kanske inte högsta statusjobbet att jobba med de här, att arbeta. För många har det alltid varit det. Men det har varit säkert en sån inställning. Men hur jobbar man normförändrande då? Genom att vi i den yttersta ledningen satte ner foten ordentligt 2019 och sa att det här är ett av våra mest prioriterade områden. Vi tog resurser från andra områden och satsade på det. Men det går fortfarande inte tillräckligt snabbt. Vi måste jobba. Jag tror att vi måste ha nollvision här också, som man har i trafiken och man har på andra ställen. Det är det enda som hjälper. Vi måste, en enda kvinna som blir dödad är en för mycket. Och det måste vi jobba med oförtrutet varje dag. Vad säger du, Olga? Ja, och göra lokala haveriutredningar varje gång en kvinna mördas eller misshandlas allvarligt, så att man lär sig vart gick det fel. Nu gör vi aggregerade rapporter varannat år med Socialstyrelsen. Vad betyder det? Ja. Det är som en sammanställning av liksom all fakta som några läser, vi som redan jobbar med de här frågorna. Men gör de här lokala lägesbilderna som vi också hörde från Landskrona är ju jätteviktigt i just den här frågan också. Killars våld mot tjejer, mäns våld mot kvinnor och barn. Så att man har en lokal bild av hur situationen ser ut och ser. Det måste in i de lokala brottsförebyggande råden, medborgarlöfterna, samverkansöverenkommelserna och inte bara jobba med annan kriminalitet utan också det här jätteviktiga området. Det är ju kvinnor och flickors liv och jag tror att de flesta tycker att det är viktigt. Mm. Men det blir inte viktigt i vardagen för det blir aldrig ordinarie arbete. Men har du något förslag på hur ska man jobba eftersom man nu vill jobba med förövarna, alltså försöka förhindra återfall i brott? Hur ska man jobba med dem som inte hör av sig till välja att sluta? Alltså de som, för det är ju de som redan är någorlunda motiverade antar jag som hör av sig. Finns det någonting där? Jag tror att polis och rättsväsende kan det. Alltså hur man jobbar med att förhindra brott. Mm. Och att man måste använda exakt samma tekniker som i annan brottslighet. Använda samma resurser, samma underrättelseverksamhet. Tekniker, underrättelseverksamhet, kartläggningar. Inte kartlägga brottsoffren då, utan gärningspersonerna. Och se att de här männen faktiskt får en konsekvens av sina handlingar. Så jag tror att mycket, mycket handlar om det. Att verkligen benämna det här rätt också. Särskilt utsatta brottsoffer, inte så bra benämning på området. Jag tycker grov kriminalitet är jättebra. Grova brott mot kvinnor skulle det kunna heta. Vad säger du, Anders? Är du beredd då att ändra på den? Absolut. Dels det med en normförändring, men också så måste vi bli bättre på att bemöta de här brottsoffren också genom att förstå och lyssna och ta till oss olika delar hur vi ska kunna flytta fram positionerna. Men det är också väldigt svårt att reda brott. Vi måste ha det klart för oss också. Det innebär att man måste ställa upp, man måste få stöd. Man måste använda hela samhället så att man känner sig trygg med att berätta för polisen, att man känner sig trygg genom hela processen, man känner sig trygg efteråt. Så man inte... Kan du vara mer konkret när du säger att man ska använda hela samhället? För där är ju ett problem, har jag förstått, att de...
om man har anmält och kanske man drar tillbaka, vad är hela samhället? Jag är lite inne i vår egna terminologi på polisen, men det jag menar är att precis på samma sätt som i gängskjutningar så socialtjänster, kommuner, sjukvård, tandvård, rättssamhället, civil, om vi ser någon så måste vi reagera också. Det här ska vara lika naturligt som allt annat. Det är helt oacceptabelt att människor blir utsatta för misshandel. Det får inte vara på det sättet. Och då undrar jag hur, alltså, jag vet att ni ska jobba brottsförebyggande och ni har ju redan börjat jobba med förövare, det säger du själv. Men ja, när blir som någon, var det du som sa, när blir det verkstad av? Nej, men det kommer ta tid, men i och med att det är ett av våra prioområden nu, så vi pratar om det, vi jobbar med det. Ibland går det för sakta. Vi tar upp frågan hela tiden i den strategiska ledningen. Vi som är de högsta cheferna i polisen pratar om det här. Och det finns så många eldsjälar i polisen också. Vi pratar om en del tillkortakommande här. Det vill jag absolut medge, och vi måste bli bättre. Men det finns också, jag är oerhört stolt över det engagemanget som jag ser i polisen också när vi dagligen möter brottsoffer. Det blir ibland bara en pinne i statistiken. Men i vissa fall så är det väldigt enkla. Det kanske blir en dom efter några timmars arbete. Ibland lägger vi ner flera veckors arbete och vi värnar kvinnor. Vi hjälper till att de får skydd på kvinnojour och annat. Men det får ingen pinne i statistiken. Men vi har lagt ner hundratals timmar som mina medarbetare gör för att de vill skydda den här kvinnan. Det är vårt uppdrag. Skydda, hjälpa, ställa till rätta. Det vill vi göra i det här området. Med all respekt för dina medarbetare som verkligen jobbar, men eldsjälar kanske inte räcker. Det måste vara strukturerat antagligen. Absolut. För att om eldsjälarna försvinner någon annanstans så... Ja, det var ett litet inlägg här. Ulf, jag undrar lite grann, hur ser du då på, vad kan samhället göra mer, polisen göra mer, tror du? Det finns väldigt lovvärda försök här, eller projekt här på Södermalm, exempelvis Igor, där man är proaktiv och söker upp både våldsutsatta och våldsutövare. Och då ska vi säga då för de som inte vet och tittar, Södermalm är det i Stockholm till att börja med. Och för det andra, Igor är det då där polisen samarbetar med socialtjänsten. Just där man har hävt sekretessen. Varför kan man inte göra det överhuvudtaget? Vi kanske inte ska gå in på den diskussionen. Jag tror att det där är väldigt viktigt. Samarbete är oerhört viktigt i den här frågan. Jag skulle också vilja bjuda in psykiatrin och regionen här. Och att där man har ett bättre samarbete där. För vad hindrar dig från att göra det? Inte så mycket mig kanske. Men jag tror att det här behöver, framförallt ute på socialtjänsterna. Vadå? Så behöver det här samarbetet med psykiatrin etableras. Okej, Olga Persson? Jag tänker att samarbete är en kompetens i sig som man måste liksom värdesätta som chef och ledare. Och det måste finnas med från grundutbildningen. Att faktiskt kunna samarbeta över professionsgränser är ju svårt ibland. För man talar olika språk och man har olika uppdrag. Men om man har gemensamma lägesbilder och gemensamma målsättningar där chefer och ledare utkräver ansvar om du inte jobbar mot den här målsättningen gemensamt. Annars får du lägre lön eller du får inte liksom bekräftelse på ditt uppdrag om du inte klarar av att samarbeta. Så vi höjer statusen också på samarbete. För det är oftast eldsjälarna som gör det. De som vi hörde här från Landskrona till exempel. Och sekretessen, jag är så trött på att höra om den nu. Jag tror jag har hört det i 30 år. Det går att bryta sekretess. Det går att bryta sekretess för att rädda liv. Och man måste bryta sekretess när barn far illa. Och många av de här kvinnorna har barn. Det vanligaste brottsoffret är ju en kvinna i min ålder med hemmavarande barn som bor i en storstad som jag. Så att man kan bryta sekretessen för att skydda kvinnor och barn. Och om man då skulle råka ut för en reprimand på grund av det, då hoppas jag att man kan stå för det. Ja. Att man faktiskt har gjort det för att man vill rädda liv. Vad säger du? Ja, självklart att man ska rädda liv. Sen är det problem med sekretessen. Det är viktigt att vi har en tydlig sekretesslag. När hälso- och sjukvården får veta att någon är misshandlad så måste polisen få veta om det. Så att vi kommer ofta in för sent. Det finns kunskap på andra delar. Det finns, som jag har sagt flera gånger, tillkortakommande i polisen, men det finns också på andra ställen. Vi måste se till att alla jobbar för kvinnornas bästa här så att informationen kommer fram. Och är det otydlighet i sekretesslagen, vilket det är och uppfattas, för att det, till syvende och sist så är det tjänstemän på alla olika sidor som ska tolka det, som känner en osäkerhet. Men jag tycker också att man kan ta en reprimand. Man får inte bryta mot lagen dock, utan finns det otydligheter så måste vi adressera det, för då tror jag säkert att lagstiftarna vill ändra det också. Regeringen har ju ett program på 99 punkter när de vill jobba med de här delarna.
Och en av dem är ju att, att vi ska titta på sekretessen så att inte det faller någon mellan stolen. Fast sekretessen handlar ju ofta om att den som är så att säga utsatt, en särskilt utsatt då, eller vad vi nu vill kalla det på vanligt språk. Men då gäller det just kvinnorna eller barnen och inte förövaren, eller hur? Mm. Det finns en stor okunskap om hur man kan använda sekretessbrytande regler. Det tror jag vi alla är överens om. Okej. Då tänkte jag så här, att hur ska vi, om ni två fick lägga fram er kravlista eller önskelista eller vad det nu är, och då menar jag inte, vi kan inte hålla på länge som helst, utan kanske ett par punkter som ni tycker är viktigt som Anders kan kanske ta med sig härifrån. Jag tycker det är oerhört viktigt att varje polisbil som åker på våld i nära relation, att det verkligen finns med en medvetenhet om att man kan både tipsa om kvinnofridslinjen, kvinnojourer och telefonen välja att sluta. Att det verkligen går fram. Jag tror att det är när det är kris så finns ett motivationsfönster och det måste vi utnyttja. Så det är mitt medskick. Jättebra. Och du ska prata med psykiatrin, eller hur var det? Ja. Socialtjänst. Okej, Olga Persson. Ja, men eftersom vi har högsta polischefen här då, så säger jag ju inför den här nollvisionen i hela polismyndigheten och använd de resurser och den kunskap som finns i de här små projekten som ni nu har och applicera det över hela landet. Du kallar det för små projekt. Lägger du någon värdering i det eller? Nej, de är för små. Okay. Jag tycker att det ska vara nationella satsningar med hög status som följs upp kontinuerligt. Och jag tycker också att man ska vara mycket mer kommunikativ med medborgarna just kring den här frågan. För jag vet att det här spelar roll för människor ute i lokalsamhället. Så om du visar att det är viktigt så kommer det bli det till slut. Det är så det fungerar, att om högsta chefen säger det så får man ju också flytta på människor som inte jobbar utifrån det som du bestämmer. Så. Ja, någon reaktion Anders? Är det någonting du vill ta med? Ja, för det första så jag tror att det är otroligt viktigt att man har kunskap med ut i bilarna så man kan tala om att det finns annan hjälp att få än polisen också. Så att, och det är många vet det, men inte tillräckligt mycket. Men som jag sa nyss, vi hjälper väldigt många kvinnor också att komma i skydd och vi hjälper många att kontakta rätt delar. Sen håller jag med om att man måste leva som man lär och prata om det. Det är därför vi har tagit upp det på det här seminariet. Det är vi som har arrangerat det här seminariet. Vi har bjudit in er för vi vill adressera den här frågan. Hur vi vill bli bättre, för att varje kvinna som blir mördad är en för mycket. Det borde vara en nollvision, vi håller med om det. Olga får följa upp, tror jag. Olga Persson får göra en uppföljning på det här seminariet. Nu vet jag, så här är det. Vi har faktiskt inbjudna journalister och jag vet att det finns åtminstone någon som vill ställa en fråga. Jag vet inte till vem. Varsågod. Och då ser jag att det är Sofia Bering från Sveriges Television. Vad är frågan? Frågan är så här. Socialstyrelsen har ju uppdrag att analysera dödligt våld mot kvinnor. Och i sin senaste rapport så säger man att det finns en rad brister som bland annat polismyndigheten gör sig skyldig till faktiskt. Och då undrar jag, nya metoder i allmänhet, men det finns ju alltså skyldigheter som polisen har. Till exempel när det utfärdas kontaktförbud av åklagare eller domstol så ska ju polisen utse en kontaktperson både till den målsägande och till den misstänkta förövaren. Det brister det i. Kontaktförbud ska också, för att vara effektfullt, också kombineras med andra saker. Det räcker inte bara med kontaktförbud. Och då kommer polisen in där, kanske med larmpaket eller andra saker. Varför brister det i de här frågorna som polisen faktiskt har skyldighet att vidta? Är det till Anders Thornberg du riktar från? Okej. Ja, det ska inte brista i de här delarna. Eftersom man inte ser journalisten i fråga så får du titta på mig eller på Olga. Vi har en tillsynsenhet på polisen som jobbar tillsammans med Socialstyrelsen och skickar in det här och vi utvärderar det och jobbar med det metodmässigt. Vi har också systematiskt i vårt utvecklingscenter i väst så jobbar vi med hela tiden för att förbättra våra metoder. Vi ska ha det bästa arbetssättet, vi ska göra på rätt sätt. Vi är en väldigt stor organisation. I en stor organisation så brister det ibland. Det får inte göra det, men när det brister så får vi veta det via Socialstyrelsen.
Socialstyrelsen, då vidtar vi åtgärder för att förbättra oss. Man kommer alltid se brister i polisen, men det måste vi jobba vidare med så att det inte inträffar sådana här brister. Och de här rapporterna är viktiga för oss och kunskapen framåt är viktiga och det ska tränga ut i hela organisationen. Så att efter ett dödsfall så görs det ju utredningar. Socialstyrelsen går igenom hur vi har hanterat det hela samhället. Och sen är vi en rad organisationer och delar av samhället som lär oss av det som har hänt och försöker se till att det absolut inte ska inträffa igen. Det finns en fråga till. Tack för svaret. Och då är det Madeleine Gertheus från Göteborgsposten. Yes. Enligt den senaste rapporten från Socialstyrelsen så framgår att nära en tredjedel av kvinnorna har haft kontakt med polisen kort tid innan sin död och då gjort en anmälan om våld och eller hot. Agerar ni tillräckligt, tycker du, Anders Thornberg, eftersom utgången senare har blivit att kvinnorna dör? Uppenbarligen inte, men samtidigt så är det väldigt komplext. Du vänder det till mig igen, jag vet att det ser oförskämt. Men det är ju väldigt komplexa brott att utreda och det gäller ju att man får till tillräckliga misstankar, ska fylla rättskraven och vi måste jobba hårdare för att göra det. Och här är det än en gång otroligt viktigt att man för fram alla saker. Jag pratade tidigare om tystnadskultur och att man skrämmer folk till tystnad och så vidare. Det är väldigt viktigt att vi får veta så mycket i polisen. Sen ska vi också ta reda på det och vi ska utreda efter vår bästa förmåga. Tack för frågan och tack för svaret. Olga vill lägga till någonting. Och att vi måste anhålla och häkta de här personerna oftare. Alltså så är det ju. För det är enda sättet ibland att skydda de här kvinnorna, att gärningsmannen faktiskt får en konsekvens ganska snabbt. Men sen är det också så att brottsofferstödet är ju i första hand också ett socialtjänstansvar med skyddat boende. Anders har berättat att ofta polisen tar ansvar för det och det är ju fantastiskt. Men det här är en brist ute i landets alla 290 kommuner, att man inte går in med skydd i förebyggande syfte utan man väntar tills våldet är så allvarligt så att det är livshotande. Och det måste vi skicka ut till landets kommuner ändå, om det är någon som lyssnar nu här. Socialcheferna har mycket att göra där när det gäller stöd och skydd av kvinnor och barn. Jag undrar, det är ju faktiskt så att det finns en väldigt massa ansökningar om kontaktförbud som inte beviljas. Jättemånga. Och det måste man ju titta på, tänker jag. För man kan inte göra en ansökan om kontaktförbud bara för att det är inte för skojs skull, utan det är ju väldigt allvarligt och där borde man ju åtgärda, tänker jag. Ja. Vad är det som behövs? Ja, du ser, då kom det mer här till Anders Thornberg och hans myndighet. Ja, och också med åklagarmyndigheten och så ska det vara inom rätts. Det är också viktigt att vi ändrar reglerna, om inte reglerna är tillräckliga. Absolut. Så jag säger återigen, vi är många här som måste göra bättre. Vi är många här som är ansvariga för att det här inträffar och det får inte inträffa. Och vi måste ha nollvision, vi måste använda alla krafter för att se till att det här stoppas. Var så säkra att ni kommer att ha ögonen på er, tror jag. Tack för att ni deltog. Olga Persson, Ulf Calvert, Anders Thornberg. Du är tillbaka i slutet av det här programmet. Tack ska ni ha.